dina händer. Så lägger jag mitt liv, vad som än händer, då ska jag stå dig vid. Och du kan göra vad du vill, men stanna här intill i dina händer. Vad vill jag bli? Jag vet att jag har varit både här och där ibland, men ingenstans jag funnit en naturligare fan. Till den som letar länge kommer alltid något pris, på något konstigt vis. I dina händer, där lägger jag mitt liv, vad som än händer, då ska jag stå dig bi. Du kan göra vad du vill, men stanna här intill. I dina händer, där vill jag bli. Jag har prövat allt som man kan begära av en sån som jag. Och jag orkar inte mer, så den mannen som ni ser, han är här för evighet. Säg jag gör till ensamhet. Öppna dina armar, så stannar jag ett liv och lite till. Du är så lätt att tycka om, svår att tycka ner. En sån figur som du, det kan man knappast titta mer. Men den som letar länge kommer alltid något pris, till något konstigt vis. Där lägger jag mitt liv, vad som än händer, då ska jag stå dig vid. Och du kan göra vad du vill, men stanna här intill. I dina händer, där vill jag bli. Tack så mycket. Tackar! Applåder, skrik och jubel till Orup som kommer tillbaka lite senare till oss i programmet.